Känner ni någon vind? Nej. Men hur ska vi då hinna få tvätten torr? Konstigt, det är väl märkligt när plötsligt något försvinner. Du letar men inget finner. Men du kan ta det lugnt, för jag vet att efter bara några få sekunder så är det sommar borta här. Nu kör vi! Virvel och vinda, trådarna linda, söker i världen av ljud. Korken på, sträck ut en tå och blås, blås! Hänga tvätt, underbart. Det blir tokiga sätt.